Ja, hej, välkommen till Skönlitteratur och livsfrågor. Det är en bokcirkel som körs i Missionskyrkan. Det har vi gjort i 30 år. Och vi samlas varannan måndag. Och då är det så upplagt att det finns två inledare som berättar om boken. Man kan komma till den här cirkeln utan att ha läst boken. Man kan också komma efter att ha nogsamt läst boken och vill veta vad andra tycker. Och vi brukar hålla på mellan 19 och 20 och 45. På mitten av programmet så har vi en liten paus och vi håller på och utbyter tankar, minglar lite. I coronans tider har vi hoppat över, fikat, men annars brukar vi ha en liten fruktstund. Och sedan så är det så att det här pågår varannan måndag. Nästa måndag då kommer Ola Larsmo hit. Han har nyss kommit ut med sin översten, en stackars Uppsala pojke som har varit med om det mest fantastiska äventyr i USA och lite överallt. Men idag så är det jag, Anita Jonsson och Agneta Ekström som kommer att berätta om Jag får ner till bror. En mycket händelserik bok. Nummer ett i en serie som Karin Smirnoff har skrivit. Och då gör vi så att vi, det är vi två, som du säger, vi är två stycken som har läst boken. Ja. Djupläst i bästa fall. Och som talar med varandra eller har lite olika inledningar. Och hoppas att du som lyssnar på oss lägger till dina tankar under tiden. Och efter det har vi då en diskussion. Den som vill deltar och den som bara vill lyssna gör det. Och är mycket välkommen tillbaka. Men visst är det så att i de här filmerna så kommer ju då filmar vi inte med diskussioner utan bara inledningen. Ja. Så vill du vara med och diskutera de här böckerna sen så måste du komma hit. Ja. Det säger du. Det säger jag som står bakom kameran. Ja. Tack ska du ha.